Tjena, tjena! Det är jag, Shemich Wirak. Välkommen tillbaka till Los Litolos Nightmares, som är ett, ja, litet spel om en pojke i regnrock. Oj, nu har jag nog missat någon hemlighet, för att nu ser jag att det dog ju för avsnittet här. Måste jag släppa ut honom? Det var något ställe jag dog på och sen hade jag inte gjort det jag skulle. Men den lyser ju förresten. Och den satt jag fyr på. Jaja, strunt samma. Så, jag gissar att jag ska klättra ner... Alltså, den här musmarkören poppar upp i lustiga sätt. Jag gissar att jag ska klättra ner här. Det ska jag inte. Det är väldigt tydligt, jag förstår det nu. Så nu måste jag göra om detta jag gjorde i förra avsnittet. Och precis innan jag spelar in detta avsnittet igen, jag måste dra ut de här lådorna, stänga av den där och sen rädda tomten och puta ner någonting. Sen springa tillbaka. Så det är mycket snabbare den här gången. Jag vet inte varför. Men jag ska se här, den är ju fortfarande nere där. Hur ska vi göra? Nej, jag kan inte komma tillbaka för den är borta nu, den här saken som jag... Om vi inte kan öppna dem, nej. Den här saken som jag tog mig hit med, den är ju inte där längre, någon konstig anledning. Så... Hur ska vi... Är det snaran jag ska hänga i då? Vilket är... logiskt. Alltså, jag vet inte. Jag drar mig lite här nu för att... Shh, telefonjäkel. Då måste jag bara göra om igen, men nej. Där är verkligen inget annat jag kan... Okej. Hopp! Ja! Men jag trodde att jag var... Alltså, den såg mycket tyngre ut. Kolla! Den såg 10 gånger tyngre ut, den här lilla fjanten, så att... Ja, ja. Ska jag göra någonting här? Ska jag gunga? Ska jag... Bara släppa. Okej, hoppas ingen hörde det där. Men har vi kommit vidare nu? För det känns ju som att vi... Ja, men här har vi ju varit. Nej, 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 inte iglarna, inte iglarna. I hate iglar, för iglar, de är äckliga. Vet ni vad man ska göra om man får en igel på sig? Åh, vänta! Vi släckte den här också. Gött! Får man en igel på sig så finns det bara... Där sitter någon där. Hur kan jag rädda dem? Jag vill upp! Jag vill rädda den här saken. Kan vi inte. Är det bara att låta den sitta kvar? Så släpper den efter... Fem till 15 minuter. Och sig själv. Nu måste jag fundera ut. Jag gissar att... den följer den. Hela rummet går fram och tillbaka. Gung, gung, gunga. Gunga med mig! Så då kan jag... Då ska jag följa med den sen här nu. Nej, släck den! Jag tryckte fel knapp. Där står ju skuggan, ja. Nej, titta inte på mig! Nej, nej, lugn, lugn. Så, då måste jag hålla mig bakom den här nu. Nej, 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 nej! Klant arsle. Då provar vi igen. På det mystiska sätt som bara Sveda klarar av. Så, då går vi in bakom denna. Det är precis som att han ökar där i slutet. Jag får inte sakta ner. Jag måste röra mig hela tiden. Yes. Nu ska jag bara precis igenom dörren där också. Nu. Nu, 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 nu. Jag var tvungen att kolla så jag kommer ihåg att starta inspelningen igen. Jag pausar ju alltid de inspelningen. Oh shit. Oh shit. De här programmen jag använder. Okej, så att jag måste upp... Snabbt! Jag kör med Bandicam just nu. Ibland kör jag med Release Action. Oh shit.
Då pausar jag inspelningsprogrammet när det är någonting som jag ska göra om eller sådant. Jag kallar det för live-redigering. Det är förbannat smidigt. Hej! Där är de små rövhattarna. Oj, jag missade dörren. Ja! Jag fick en achievement, The Prison. Betyder det att jag klarar första banan nu? Ja, men då ses vi nästa. Nej, det har bara gått 5 minuter ju. 5 minuter? Rätta till mig lite grann kan vi göra. För jag är så stor och bastant och stark. Får man göra det ibland? Översatt. Jag är tjock och gammal. Alltså. Det var inte meningen. Det var inte meningen alls. Så. Då kör vi här stället. Jag vill ha lite lampadampe. Lampadampe. Varför hänger det hinkar och skit lite här var? Okej, nu kan vi gå uppåt. Vi kan gå åt höger. Jag vill undersöka uppåt först för att jag har märkt att den är ganska trogen sidescroller här. Så att är det någonting så är det ju någonting. Ja, men det där över under. Okej, det var ingenting där. Då kollar vi här. Det är en del att undersöka. Jag är ju sån att jag vill. Så där kan vi hoppa in till exempel. Men vad var då under mig? Oj, alltså ni där. Vilka parkour moves. Det kallas par moves. Kan vi inte... Där kommer vi inte upp igen. Åh, vad mysigt alltså ut. Ja, men vi springer ner. Så får vi ju kolla vad som fanns här först då. För att här kan vi ju gå tillbaka. Där sitter en sån och gömmer sig. Men jag vill också gömma mig. Oh, där är en lampa. Så, hopp. Ja, upp. Och så tänder vi lampan. Yay. Nej, vänta. Det är en sån här fabriks. Stämpla ut, stämpla in. Stämpla ut, stämpla in. Aha. Oj. Varför? Alltså, vad? Jag ser ju inte riktigt. Det är ju någonting där bakom, ser ni det? Hmm. Och där verkar vara en hemlig gång. Jag vet inte. Inget annat sätt att ta mig dit. Nej, men då... Får jag väl... Springa runt... Hela vägen och... Springa där uppe igen. Tar ju inte så lång tid att springa de två trapporna så att jag behöver pausa. Men nu gjorde jag det. Här är det någon som bor. Padink. Hej, här är tomtarna. Omtarna. Omtarna, det är en bok av Terry Pratchett. Eller rättare sagt en trilogi. Som faktiskt är väldigt... bra. Lite... barnboksaktigt. Kan vi öppna denna? Nej, men vi kan flytta den. Ja, för jag behöver den. Det är en hemlig dörr där. Garanterat. Alltså, varför ser de så fruktansvärt fula ut? Jag missade, såg ni det? Ja. Jag missade igen, såg ni det igen? Vi provar väl att ta den lite närmare då. Så går vi runt. Åh, kolla. Gudmorgontofflor har de. Åh, så, ska vi vara så noggranna? Så ja. Nej, okej. Okay. Åh, nej. Nej, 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 nej. Jag hör ljud. Upp! Jag hör ljud. Jag hör... Men titta, det är bild av omtarna också. De måste ju vara... De här varelserna som bor här, de måste ju känna till de här omtarna, tomtarna, ifall det är så att de till och med har tavlor med dem. Upp, akta toalettpappret nu. Nej, inte ner toalettstolen bara. Vad gör vi här förresten? Varför klättrar jag? Vänta, tar jag ut någonting? Jaha, det var en sån där staty. Okej. Okay. Det var därför. för att... Jag vet inte, men jag... Nyckel? Ja, vänta. Vänta med den.
Jag lämnar en flaska till honom. Behöver vi den här till någonting? Oh, överlev. Är här ett nyckelhål någonstans? Jag har inte sett något nyckelhål, men... Där lägger vi den. Jag vill också prova att... Upp. Se om... Jag hoppar ner på den till höger där. Jag måste upp lite till. Nej, det tar mig... Aj, det är en säng. Du kan inte bli skadad där. Är det nyckeln jag ska ha med mig någonstans? Så cool. Nej, jag vill sprinta. Men tryck då på sprintknappen, Svedak. Oj, jaha, okej, förlåt. Ja, men... Öppna. Nej, jag kommer ingen vart där. Vänta. Jag tänkte inte på att jag kan klättra upp här också. Eller gjorde jag det? Jag trodde det stod någon där. Vänta, är det där... Är det en till som har hängt sig? Nej, det är bara ett par byxor. Åh, det skrämmas på det sättet. Vad hjälper det här mig? Att kunna... Aps, det där... Men det kan vara ett bra sätt att städa om det är rent i rummet nu. Beroende på var jag får börja. Då kollar vi. Vänta, ser det inte ut att vara ett litet hål i väggen här också? Bakom tapeten där. Ja, nej, jag får väl... Ja. Sorry! Så, ta tag i den. Ta... Så, ja. Jag får väl... Ta sönder någonting. Men... Hoppa i sängen. Kan det vara så? Jag tror att vi behöver denna. Jag hittar ingen annan anledning till varför vi kan ta ner sängen. Kan jag... Tvinga mig in här? Ja! Men nu kan jag ju inte tända den här. Jag måste ju se mig omkring lite här. Där! Okej, ja. Jag har gissat rätt. Jag blir så glad varje gång jag gissar rätt. Nej, alltså. Jag är ju rätt smart. Nej, men jag har ju spelat så mycket sådana här pusselspel och så. Det är därför att när jag blir låst så blir jag typ helt låst. Vad ska vi göra här? Kan vi inte... Så gör jag. Jag gjorde ingenting. Jag bara gick fram. Vi behöver inte den mer. Öppna den. Abrakadabra, mista open sesame. Varför skrämmer mig den lilla apan där nere? Jag hatar såna apor. Alltså på riktigt. Jag hatar dem. Det är en knapp där uppe. Behöver jag på något sätt... Ja, öppna! Åh, oh, det är såna matvaruhiss, va? Coolt, jag är maten. Tacka. Nästa våning, tack. Eller kommer du ingen... Gissningsvis behöver jag ju den här då. Igen. För att åka till nästa våning. Där, jag måste nu gå fram till hans titta på den. För då siktar han liksom på den. Det är inget jag behöver ha koll på här. Vad är det? Skor. Så jag gissar att det är den som öppnas. Jag vet inte. Jag står här och chansar lite. Jag vet fortfarande inte vad jag är eller står eller någonting. Jag har inte läst någonting om det. Jag vill gärna spela hela spelet innan jag läser någonting om det. Så det blir lite sån här... Jaha! Okej. Okay. Jag fick tydligen inte åka dit jag ville. Det här råttjäkelgäng. Så länge det inte är några förbannade... Vad är det nu? Hungrig igen? Så länge det inte är några förbannade iglar så bryr jag mig inte. Men vad ska vi äta nu då? För att här är ju ingen... Här är ingen som kan ge dig mat. Alltså det är precis som att spelet är på tid eller så att Vänta. Tänd! Så är jag. Jag har ingen aning, alltså hur...
ett råttskit eller en råtta. Där hänger någonting där. Okej, så gjorde vi precis innan vi fick mat sist. Så jag hoppas verkligen att det inte är någon tidstrigger. För jag tänker inte börja om hela spelet för att rusa igenom det. Det kan ni ge fan på. Ja, men där, ät råttmaten. Okej, då är det liksom beroende på var man är trigger. Men nej, då slår den igen och sen är jag en fånge. Ät inte i buren. Ta maten och gå ut. Ta maten. Nej! Du måste ta mat! Nej! Nej! Det var ju typiskt. Jaja, grattis. Du fick en liten midget i en gul regnrock. Undrar vad de är. Undrar vad de andra är som är fångade. För de är ju större än mig allihopa typ. Undrar vad de gör med dem. Mat! Är det käk? Ska du äta oss? Kom igen! We will not take no for an answer. Point. Så, jag vill rädda de andra. Kan vi det? Vi kommer säkert att dö här nu. Ja, oh, det var någonting till vänster också, men det skiter jag i. Han ser redan död ut, så det är skitsamma. Visa att vi ska stå. Jag vet inte riktigt, jag ser inte var jag är under den, men... Nu vill jag bara kolla lite snabbt här åt andra hållet, för det ser ut att vara någon... Dörrspringa där, ja. Aha, där är en sån. Tada! Oops, sorry. Och sen är det inget mer. Nej. Men det var den där trappan, så att vi har nog varit här i närheten. Jag är kanske rakt under där jag var innan. Vi kan inte rädda någon av de här. Ingen som vill ut. Hallå? Ingen som tycker att ni känner att... Ja, ah, nej men... Ta mig härifrån liksom. Nej, nej. Sitt ni där och ser ut som några jäkla varulkar. Så. Den kommer nog att stängas, va? Så då får jag... Va? Snabb! Au. Hem. Okej, jag har en idé. Jag har en idé. Hopp. Så. Gung, gung, gunga. Gunga med mig ska jag. Gung, gung, gunga. Det är det jag håller på med. Yes. Like a boss. Det där gjorde jag väldigt bra. Var är vi nu? Nej, en dörr till ju. Försöker tjuvkika rummet in till. Här har vi en dörr till. Vi kan inte göra någonting där. Vänta, kan vi klättra på den? Har du lärt dig klättra på rör? Har du det? Är du en rörmakare? Nej. Inget Mario. Men vad tusan gör... Vänta. Det här är ju sånt galler ju. Vad dum jag är ju. Upp. Up and up and way. Där är ett vanligt ljus. Kan jag tända det? Jag måste se. Ja, vad kul. Kan vi bada också? Shh, blankorna hörs. Jag vill ta ett bad. Var är rörrocken? Rörrocken? Gulrock är han. Okej, då går vi in här. Åh! Oh. Okej, men vi är vidare i alla fall. Där är ingenting vi kan klättra upp. Oh shit. Vänta. Kan jag gömma mig för honom här? Vad liten han är! Oh, jag behöver inte sparka så högt för att sparka honom i pungen. Där hänger en ny krok. Hänger där. Hej, vänta. Nu ser vi vad han gör med ungjäklarna. Jag tror jag kan smita förbi här. Var han upptagen? Nej, nu är han inte upptagen längre. Snart. Jag vill gärna se vad han gör. Det gör ingenting om jag dör här. Alltså, det är ren nyfikenhet. Vad håller han på med? Hur gör djur? Där tar han en till. Okej, okay, han... Nej, nej, nej. Inte sniffa på mig. Aj! Nej, nej, nej. Där.
Nej, nej, jag tror han... Nej! Nej, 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 nej. Han föll efter. Det trodde jag inte han skulle göra. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag hör honom. Det är någon sån här jäkla fallucke-sak. Snälla, gå tillbaka. Om jag gömmer mig i stanken av alla gamla skor så kan han inte hitta mig, va? Han vev här. Jag är lite nervös här. Snabbt in här för att han har långa armar. Oj, oj, oj. Det var när jag fick en sko i huvudet. Det var ju som den här amerikanska presidenten. Någon av de gamla fick ju det också, den här. Hur kan man ha så korkade presidenter? IQ-befriade nötter, skitsamma. Det har gått 20 minuter, dags att avsluta avsnittet. Tumme upp, kommentera, skriv något glatt, dela mina klipp, kommentera, prenumerera på kanalen, allt det där. Jabblabla, ni vet. Ta ett lugnt, ta ett håll och ha en fantastisk dag. Adjö.